inte bandet. Nästa målvakt. Till turneringens bästa målvakt i Örebro, Konrad Gustafsson. Bästa Axel Dahlström. Varsågod. Han bestämde sig på 15 minuter. Så att vi tackar verkligen Lidköping för att ni kom till Borlänge och visade sån härligt fin bandy. Alltså, trea i Borlänge Bandy Cup, Lidköpings AIK. För andra året i rad, de vann faktiskt förra året också. Så vinner de nästa år, då tar man den här med sig hem till Uppsala. Under cupens 24-åriga historia har den hamnat en gång i Vetlanda. En gång i Vetlanda. Så att det är bara ett slag som just. Hjälm. Vilka var det som vann? Vi! En gång till! Vi!